Kommer. Han springer ner igen. Nu har vi han. Han är trappad. Kom upp, kom upp, kom. Han är stendör. Är de här? Rip in peace. Oj, jag kan stå där med Erikvålen GG. Nej, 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 nej! Lägg Erikvål där det är destroy-fyllet. Erikvål runt, du blir inte pushare. North. Ja, nu så bara håll på den jäveln. North East. Där vi kom bara, nu ska vi bara hålla den jäveln. Vi kör kom på tre. Ett, två, tre. Spinnar. Emperor kommer bli pushad. Zooma, Macke. Fan, överlevde han detta? Det är ju fan helt extremt. Alltså, gör han fan inte nu dör han. Ja, det kan du göra. Jag funderar på att gå ett steg söder nu, för så fajar de inte så ska jag få spots. Eller jag bara låter Madicallen gå ut, han är så här sjukt, nu dör han. Där är fan. Kom igen, dör nu, kräk. Den ägda slina. Du vill dra PC-et på han då?